Hoppla! Snygg man är med den här. Jag håller på att laga data. Så här ser det. Ny kylpasta. Gjort rent med sånt här. Det finns liksom inga större rester av vinet här inne. Så går den inte igång nu så vet det 17. Då tar vi tillbaka fläktarna som jag har testat av att de funkar. Och så i med batteriet. Nitton 19,38, precis som det ska vara.